Hej på er allesammans! Det var länge sedan jag la upp en ny video, nu kommer den. Men ja, det har varit lite körigt. Men jag ska fortsätta och förhoppningsvis lära er någonting den här gången. Jag kommer nämligen ta upp det som är viktigt när man gör musik. Och framförallt när man ska göra slutmixar eller slutföra själva mixningen så att det låter bra och inte muffligt och att instrumenten har sin del av utrymmet som ges. Det är nämligen så att när man lyssnar på en låt så varje ljud tar ju upp olika stor plats i ljudbilden så att säga. Ljudbilden sträcker sig mellan 20 hertz och 20 000 hertz eller 20k som det oftast brukar stå på en del mätare. Jag kan ta fram en sån mätare här nu som jag har laddat ner. Här har ni en liten koll på ungefär hur en sån kurva skulle kunna se ut. Och här nere har du då 20 hertz och går upp till 20 000 hertz. Och här är hur hög volym egentligen som spelas, skulle man kunna säga, decibelvärdet. På en stereo så har du bas, mellanregister, diskant. Och det är egentligen det som det här visar. Man skulle kunna lägga upp en equalizer för att exemplifiera det lite lättare. Här har du ju, det här är ju bas och så går det hela vägen till diskant och här kan man ju ställa in vilka frekvensområden man vill ska öka och minska och så vidare. Den här känner du kanske igen från stereoapparater. Om du inte hållit på med det här tidigare vill säga. Som du kanske är lite insatt i det. Men hur som helst. Vad som är viktigt är att låta. Man kan inte köra allt ljud på samma frekvens lika högt. Utan du måste filtrera bort. För annars så. Filtrera bort vissa ljud, annars så kommer det låta väldigt skrikigt om det är diskanter eller buffligt, mullrande om det är bas. Så man vill gärna försöka hitta det där, det som gör att ljudet låter som det gör. Man vill hitta liksom själen i ljudet. Och det tänkte jag visa lite förslag på hur jag brukar göra i alla fall. Här har vi en liten exempel. Melodi som jag har gjort här. Kan få lyssna på den. Den här är omodifierad. Så den är precis som den ska låta. Eller som den låter ljud för ljud tillsammans. Bara ihopsatt. Och som ni hör så är basljudet ganska muffligt. Ger inte speciellt mycket utrymme till. Den är ganska bra fortfarande, kan låta mycket värre än så här. Men man vill gärna separera så att man har bastrumman och basen spelas lite olika. Så att bastrumman får sitt tillslag, man får höra den, då kan man höja volymen på den. Basen ska ha sitt lilla tillslag, inte riktigt exakt samtidigt som bastrumman för att då konkurrerar de med den frekvensen. Vilket gör att du får två frekvenser som spelas exakt samtidigt och då blir det ju överslag så att säga. Så ett trick som jag har gått igenom tidigare är att sidechaina just när det gäller bas. Om vi tar bort arpeggion här så har jag gjort en liten sidechain-grupp här. Där. Så nu är det så att kicken här spelas eller triggar en kompressor i sidechainen och basen går via sidechain-gruppen och ut. Och då kan det låta så här. Jag är helt säker på att ni kanske hör en speciellt liten skillnad, men om vi gör så här. Vi skulle kunna göra så att vi går in i sidechain-gruppen och ändrar lite. På det här
sättet så gör man så att varje gång basen slår, baskaggen, bastrumman, så drar det ljudet, triggar den här kompressorn så att det drar bort ljudet från basen som spelas ut genom den här gruppen nu. Väldigt ofta så gör man så här inom dansmusik, alltså house, trance och sådär, för att kunna öka volymen på basen för att få en riktigt slagkraftig på dansgolven. Inte riktigt så märkbar kanske, men ändå låter mer om vi slungar igång den här också i samma. Ja, nu svajar lite, vilket har gett utrymme för basen, bastrumman, att slå lite vilt, och då kan man öka den utan att det blir överslag. Man vill gärna hålla det så att ljudet inte går över och klipper, precis som man ser här. Det gör att det blir distorsion och låter inte alls bra. Det är ett sätt. Jag brukar kunna göra så. Dessutom, om man kollar nu, om man tar upp den här Spectrum Analyzern och slår igång bastrumman ensam här till exempel. Nu ska vi se. Vi filtrerar bort dem. Så. Bastrumman själv. Och så kickar vi igång den. Så ser man här. Här spelar den sin... det är ju här egentligen bastrumman är. Själva punchen så att säga. Det här. Sen går den vidare här och har lite... vad ska man säga? Skäl här. Tar man bort mycket av det så försvinner själva punchen så att säga i ljudet. Det kan jag visa här. Det här filtret, det här är samma. Det är 24 plus 24 decibel, minus 24 och så vidare. Det här är 20 hertz och 20 kilohertz. Samma som här nere. Så att det är i stort sett samma kurva. Och det ser man ju här. Om jag drar ner den här nu. Så ser man att då droppas diskanten. Och du får ett dovare ljud. Du kan ju naturligtvis om du vill. Nu ska vi se hur vi gör det. Just det, vi gör så. Så. Nu har du nästan filtrerat bort hela det som ger skäl till trumman. Det här diskant, små diskantförändringarna i ljudet som gör att det blir lite det här klick, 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 klickljudet. Men man kanske vill ha det så. Man kanske vill att trumman ska vara här uppe. Vi testar så för nu. Sen går vi över till basen och kollar var den hamnar någonstans. Den hamnar på i stort sett samma ställe. Men på en bas vill man kanske inte att, man vill ju inte att den ska vad säger man, ha hand om samma frekvensvärde som bastrumman. Så man kanske vill sänka den lite här där bastrumman är som värst så att säga, runt mellan 400 hertz exempelvis. Vill ha lite kvar för att kunna liksom, i och med att vi kör en sidechain så spelar det inte lika stor roll eftersom sidechainen tar ut, kompressorn tar ut luft eller det ljudet som är i vägen. Så lite bas vill man gärna kvar i, just en bas så att den kan härja lite fritt. Men sen kan man ju naturligtvis lägga på lite om man tycker att man vill ha lite mera skäl i den, så kan man ju öka upp lite där kanske. Och när jag gör så här så märker ni att ljudet förändras ganska rejält hela tiden.
Det här som jag gör nu manuellt brukar ju finnas med som filtereffekter. Men de lägger vi inte på nu, utan de lägger man på som effekter istället. Men man kanske gillar just det här ljudet, det här, den här delen av ljudet. Man kanske bara vill... ha just den där delen. Den tycker man om. Jag brukar inte göra så. Jag brukar vilja ha den ganska rak. För att i det frekvensområdet här uppe så kommer lite mera lead-syntar och sånt hamna. Så att man vill inte gärna att basen intränger på den deras territorium så att säga. Stäng av den där och kör på arpeggion istället, så kommer ni se en helt annan kurva. Den har nästan ingen bas alls. Det ska den inte ha heller, för den spelar inte i det utrymmet. Man måste ge den sitt egna rum så att säga. Jag brukar, för att det inte ska uppstå några konstiga saker om det skulle komma lite toner. Man ser här, ser man ju faktiskt att den sticker iväg upp lite då och då. Jag brukar faktiskt sätta ett litet filter så att man får bort bastonerna, så man bara får det som verkligen låter i låten så att säga. Sen kanske man gillar någonting annat med just det här ljudet. Man kanske vill ha det lite... där. Och när man nu slår igång dem där tillsammans så låter de förhoppningsvis bättre. Nu till skillnad från förut så spelar de på lite olika områden. Arpeggion har fått sitt utrymme här. Vi har skalat ner om man kollar på kicken till exempel. På kicken så har vi skalat ner den helt där, så att den tar inte någonting ifrån, den tar ingen fokus ifrån arpeggion. Kollar man sedan på basen. Så basen, visst, den är uppe och kör där. Men det är inte samma ljudbild, så att de tar inte ut varandra ordentligt. Men nästan bättre än vi hade så. Det här måste man ju testa sig fram naturligtvis hela tiden. Och det ska ju absolut vara så att det är det som låter bäst som ska vinna. Nu kan vi kanske till och med... Man ska ju vara rädd för att inte ta bort all själ ur allt det som låter så att säga. För nu tog jag bort för mycket bas. Då försvann. Ja, som ni märker så kan man göra väldigt mycket. Men det är som sagt väldigt viktigt att ge varje instrument utrymme för att kunna ha sin egen ton väldigt själv, eller åtminstone någorlunda ensam, för att den ska faktiskt framstå i mixen utan att det låter buffligt eller skränigt. Så det är mitt tips idag, och jag hoppas att jag har gjort mig förstådd. Ni får gärna komma med kommentarer om det är så att ni är någonting som ni inte förstår av det här. Jag kanske inte är världens bästa lärare ännu, men jag försöker. Så testa lite nu här, och så ses vi nästa gång.